Hej igen, cirka! Vart är ni på väg? Vi ska till Skåne. Vi tänkte ta bussen till Falun och sen tåget. Vill ni följa med till Göteborg? Det är mer än halvvägs och därifrån går det många tåg till Skåne. Ja, tack, mycket gärna. Det är jättesnällt av er. Vad ska ni göra i Skåne? Vi ska måla på Österlen. Vi känner några konstnärer där och landskapet är så annorlunda i Skåne. Var kommer du ifrån, Ilona? Jag förstår inte. Var snäll och tala långsamt, för jag kan bara lite svenska. Varifrån är du? Jag kommer från Ungern. Jag har bara varit här en månad. Du talar flytande svenska, cirka, men du är finska. Hur har du lärt dig svenska? Jag kommer från södra Finland. Där talar vi både finska och svenska. Talar du ungerska också, cirka? Nej, men jag förstår en del ord, för finska och ungerska är besläktade. Ni kan alla flera språk. Vilka språk lär ni er i skolan här i Sverige? Engelska förstås, men många väljer att läsa ett språk till. Franska och tyska är vanligast, men man kan också läsa till exempel spanska, italienska eller ryska. Barn till invandrare får också undervisning i sitt hemspråk.